Så var en jobbdag äntligen klar. Hej! Nu ska jag checka in på hotellrummet. Oh my god, this is so cute! Och så utsikt. Som plage. Så då är jag på väg ut igen. Så nu ska jag ut och äta lite middag. Efter en hård arbetsdag faktiskt. Det är väl förtjänt. Sen så tänkte jag köpa lite glass. Och efter det så sova. För jag ska jobba imorgon igen. Det är ganska fullspäckad helg. Den här helgen som du säkert vet. Äntligen tillbaka på hotellrummet igen. Och så är det bara en sak. Det spelar ingen roll hur fancy man har det, hur mycket man klär upp sig, hur mycket man går ut. Man kommer alltid sluta med en Ben & Jerry och Netflix i sängen. Så är det bara. Så nu tänkte jag chilla med det här och vi syns imorgon. Hej allihopa! Woo! Nu är vi framme i Stockholm, både jag och Jara. Som ni säkert såg så har jag haft någon dag ensam. Och nu är vi egentligen framme där vi ska bo den här helgen. Det är ganska mycket bilar som också blir det, för låter så mycket. Och nu går vi in. Här sitter Jara. Hey, I'm here. Jara's finally in Stockholm. Oh my god, mini cupcakes. Jag har hämtat till dig, Jara. Wow. Så gullig. Går vi neråt här. Nu ska jag och Sol dra oss från lägenheten ut till stan och käka. Yay! Yay! Då ska jag ura vi så stockholmiga. Ja, så går du till... Oj, springer där. Okej, vi fortsätter då alltså att gå här. PGA, vi hittar ingenstans att äta. Ingenstans? Alltså... Jag känner bara att det här är liksom lite för svårt för oss att hantera. Hitta mat. Ja, att hantera den här smärtan är väldigt svår. Ta oss tre gånger nu. Alltså, ja, folk har sett oss gå förbi där tre gånger nu. Det går inte. Vi kan inte gå förbi där en till gång. Vi kommer bara... Det kommer inte vara bra. Nej. Okej. Okay. Nu sätter vi oss bara någonstans. Nu sätter vi oss bara någonstans. På Levinsky's Burger. Hoppas det är bra. It's food time. Order. Mm, jag minns inte vad det var, men en burgare. En burgare, standard. Och jag har en sallad. För att man är ju nyttig. Nej, ska jag vara det, man inte alls det. Nej, man vill inte ha en hamburgare idag. Första gången i hela mitt liv. Där har vi på Eleva. Nu är vi klara. Mätta. Oh, nu du, nu kommer den till användning. Ah. Ja, det är viktigt att torka händerna. Det luktar väldigt jäkligt gott, alltså, som parfym. Oh, everything's so shiny. Så härligt, nu ska vi gå och ta en glass. Nu går vi här i Stockholm City. Och vi är på väg mot Gamlestan för att käka lite glass. Och vi såg nyss studenter. Alltså, människor tar studenter nu. Alltså, jag har tagit studenter om 2,5 veckor. Så jag är jätteavundsjuk på de här människorna. Så äntligen har vi köpt glass. Det tog oss 100 år. Ja, det tog oss minst 2 timmar i alla fall. Nej, men typ 1 timme seriöst alltså. Vi gick och letade runt överallt efter glass. Och nu har vi hittat det. Nu går vi ner här. Vi lägger något till björnen för att alla som undrar. Ja, och jag tog då en citronsorbet, italiensk choklad och hallonsorbet. Och Batul tog mjukglass och choklad, italiensk choklad och hallonsorbet. Så att de är lika. Woo! Great. Här tar en glass. Ja, tack. Hur smakar det? Mm, alltså... Mm. Jag bara... citronsorbet. Så fräscht. Och sen... Hallonsorbet. Mm.
man gör. Nu har jag bara bytt om till hälften pyjamas och hälften normal. Precis. Så vi ska gå till ICA för att fettolivet stannar aldrig. It keeps on continuing. Look what we found. So cute. And some strawberries. Och strawberries. Och strawberries, ja. Oh. Alpro chokladpudding. For me. Det finns inga. Soj. Så kul var det inte, ja. Det var jättebra. Det var mycket roligare människa, för då hade de skaffat med mig. Nu tyckte de bara jag var konstig, men det var faktiskt skitkul var det. Okej, det som hände var att jag sa god morgon till hon i kassan helt självsäker. Men det var att jag och Jara och prata om brunch och sånt. Hon bara går där och så hon i kassan bara hej. Och jag hon bara god morgon. Vad? Klockan är 9. God morgon.